Den här bilen har han köpt ifrån Stockholmstrakten någonstans kommer. Det är som har renoverat den där uppe, så det han köpt där faktiskt färdigrenoverat med tid på alltihopa. Och här börjar ju likna någonting rejält i alla fall. Och Bernt har en stor entusiast av fler bilar också. Gammal van i åkarbranschen och kassören i motorklubben är han också, så han sköter på det ekonomiska av bilen. Då ska vi se. Då kommer en annan fin bil. Det är Tom Ragnar i Aneby som har kommit hit med sin Volvo L249 för 1953. Med en släpvagn efter en Ryds släpvagn tror jag var, från Bischero. Och den här bilen är ju, man hittar i originalskick. Man pratar aldrig modellbeteckningar på Volvo på den här modellen. Alla säger Volvo rundnoser, för det var rundnoser då. Den är populär. Den är en god bil. Tom Ragnar åker upp på sina tävlingar och sitter upp. Ha det bra nu Tom! Då kommer en buss. Nu ska vi se vad ägaren är, för det har varit en ändring. Den andra bussen var förstörd. De har slagit sig under ruta. Det här i alla fall skulle vara en Volvo B727 Verena faktiskt. Det är en riktigt stilig bil som är. Kort liten huvud med fyrkylinder, skart, diesel i. Varje kram och grejer och rejält in. Det är bra vägnet, då får du köra. Han har lite ovanligare bil. En L322, en Mercedes från 1959. Det är inte heller många bevarade av idag. Jag vet inte faktiskt någon här i Sverige, fast jag har på många veteranrallyn. Men kanske någon enstaka står någonstans. Men den här bilen var ju väldigt populär. Den kom i början på 60, slutet på 50-talet, början på 60. Det var inte stor motor i dem här, utan det var ungefär 100 hästkrafter. Men de var billiga och fungerade väldigt bra. Och det fungerar ju suveränt, han har också många veteranbetrar. Så det är bara att rulla på Lars-Åke och visa upp det fina Mercedes. Kul att ha det här. Det finns några kvar i utlandet. Kanske någon enstaka i Sverige, men inte är det många. Så de här var populärade ändå, ja. Så tittbilar, tankbilar och betongbilar. Det var inte. Goda färger med LBC-märk och grejer. Och Lars-Kirkan är ju en stor entusiast. Den är i trakterna som håller på med sina bilar. Men den här fina L495 är 196 hästkrafter fanns den på. Och en totalvikt redan då på 21 ton. Och 1261. Och 75 var ju en ny version efter Regentet. Den här är lite för ny, men den satt på en annan bit i hytt. Men annars så 75 var ju en revolution som säger på Scania Vapis när den kom. Thomas har ett av de exemplarna med sina timmerbankar och grejer. Och den är helt suverän. Ulf Gustafsson från Linköping. Man kan tro att det är en ny leverans som Ulf har gjort i ordning. Men den här bilen har han renoverat. Den är ju ny, absolut en ny skick. Han är mycket duktig Ulf. Han har en veteranbil. Den här har sett bilder på den här innan han började renovera. Alltså, det är ingen som skulle ge sig på. Men Ulf är ju helt sant. Utan hytt, observera. Utan hytt. Det kom hytt i och en hytt kostade på den tiden i Nyström. Fick de för 3 500. Det var en hytt kostade. Ja, Bertil. Det är bara för att åka runt där. Folk får titta på den. Ha det bra! Nästa med är ramarna hålla för att vara lite bättre doningar. Men det här kan inte odlas sina olivgröna som man är där. Och svarta är en standardbil kan man väl säga. Mycket snyggt, mycket stiligt i skuld. Men det är inte för sin ålder här på bilen. Ja, kan inte odla. Det är bara att tuffa på. L50. Ja, L50, det var ju efterföljande Scania Vabis L36. Den där fina L50. Oj, han drar det bara iväg. Ja, 120 hästkrafter då. Ja, då kan det vara 4083 stycken för att sina L50 gjorde sin gång till. Men då går vi över till V8, första V8, det kommer fler. Det är Hans Bertil Blom från Vimmerby. En riktig V8, fantastisk. Han har sin fina LS140. 350 hästkraft på första V8 på i alla fall. Det var doniga, det är Banaväg och Scania V8. Det ska vi se. Nilsson från Frödinge.
250 hästkrafter. Och SV78 gjorde till 40 215 exemplar. De var suveräna i Volvo SV78 när de kom på 60-talet och in på 70-talet. De var ju grusvägare. De riktigt hyttig kalla. Ja. Den här fina bilen hade Bertil kvar i många år. Och han lyckades på något vis. Då ska vi se. Kommer Martin ifrån Hornet. Den är 1941. Det är en av de yngre generationerna. Och N7 var en populär bil utav Volvo. De sålde ju mycket utav här vid N7 i den här fallet. Han har bevarat den här fina grusbilen. Han har också svar i grusbilen. Ja då, kör på dina fina N7 under Kenneth. Ha det bra. 1982, det börjar bli modern. Det är några år det här med också. Den här 142-orna som man har här, tommen äger. De fanns en storlek på 388-320 hästkraft. Men jag hade ju... Skåne gjorde faktiskt över 37 000 när jag var 42 år. Det är en riktig tid. Bara att köra lite. Och så kommer det sist nästan. Då ska vi se. Det är Heili, Heili. Ifrån Borensberg. Heili. Med typen av årsen då. Sen har vi roppet lite grann och när vi körde ju fick åker var fin bigehytt på grejer. Han trivs med sin bil under huvudsaken. Allt som ska vara sin kross och så är det lite veteranbordsgruppen för lastbilar. Det är bra att ha med sina bilarna. Så är det, men bara åka på. Och de har mycket aktiviteter. Och det är inget krav på att äga lastbil. Gå gärna med där och dö då. Tack ska ni ha med att titta. Hej hej. Fantastiska ekipage ute på banan. De rullar något extra varv också. Man får tid att titta på dem i rörelse. Och det är ju faktiskt det som också är också. Men det är tre man som går åt för att köra den här. Vi har vagnchef, vi har förare och vi har skytt. Och den tar en skyttegrupp om 7 man fullt utrustad.